Göran? Ja, goddag Göran, det var Bosse från posten här. Jag står utanför dörren till huset ditt här med en liten leverans till dig här. Jaha. Jo, du har tydligen beställt ett knull. Va? Ett knull står det här på lappen. Inte har jag beställt något sånt inte. Ja, när jag levererar bara jag inte har jag koll på vad du har beställt och inte beställt. Kommer du och öppnar? Alltså inte för att jag är intresserad, men vem skulle, ja, vem skulle genomföra själva det där, du vet? Knulli! Ja, precis. Jag ska se om jag står när jag är på lappen. Nej, inte står det när jag antar det väl jag som gör det då. Just det, men nej, jag är nog inte intresserad. Alltså, förlåt för besvären nu bara, men... Ja, inte problem. Är du helt säker att du inte ska ha det? Är färdigbetalat och allt. Ett gratis knull. Färdigbetalt? Jo. Nej, men kom upp då, jag bussar in dig.